Utan varandra hade Amanda och Marika aldrig vågat komma hit. Och det är just deras vänskap som är deras styrka. Vad tror du om så här typ Kirsti? Tror du hon är så här arg typ eller så? Jag är inte rädd för henne. Inte jag heller. Vi tar henne med storm. Gör vi det? Ska vi göra det? Jag vet. Ta henne med storm. Ja. Jag heter Marika. Jag är 16 och jag bor i Ystad. Men ärligt talat, varför är du nervös? Du kan sjunga. Du är snygg. Du klarar detta jättebra. Jag älskar mamma. Vi är inte så inne i vår skola liksom. Folk gillar inte oss. Det är därför vi hittar varandra. Det är så vi blev bra vänner. Jag har aldrig klickat med någon som jag har klickat med mamma liksom. Men det kommer gå bra för dig. Det är också. Och om jag inte går vidare kommer jag heja på dig hemifrån. Du ska gå vidare, annars går inte jag vidare. Vi båda drömmer väl om att bli stora artister som kan inspirera folk. Och vi båda hade det lite tufft i början av gymnasiet. Så klart att det är nervöst att söka hit. Men det hjälper ju väldigt mycket att jag har med min bästa vän. Jag vet att folk har varit taskiga mot dig och så, men detta är din chans att visa att de hade så jävla fel. Och jag kommer alltid stötta dig i det, du vet det. Jag är väldigt rädd för att få kommentarer så här, eftersom jag har fått kommentarer förr. Min röst är ju liksom min self-confidence. Det är ju typ allt jag har i mig liksom. Och oj. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Marika. Marika? Oj, dansar du ballett? Ja, väl. Är det spring och sprall i benen eller är det nervöst? Spring och sprall i benen. Okej, okay, bra. Okej, okay, berätta. Varför är du här? Jag är här för jag ska jaga efter min dröm idag, tänkte jag. Och bevisa lite folk fel, känner jag också. Okej, okay. Vad har folket sagt? Nej, men typ att jag inte kan sjunga, att jag inte kommer klara att vara här för att... Ja, massa grejer. För de tycker jag är dålig, liksom. Massa grejer. Okej, okay, men jag tycker du klarar det bra so far. Så du har redan vunnit, som jag ser det. Tack så mycket. Så vad ska du sjunga då? Jag ska sjunga Wiser med Melody Bailey, heter hon. Okej. Okay. Ska jag börja? I thought that it was safe to die inside your arms. I let you in, I let you see this naked heart. Was it all worth it? I'm wiser from the mess you made. I feel no pain, wiser from the storms you braved. Yeah, I want to say thank you. Thank you for breaking my heart, showing me who you are. I'm wiser from the storms I braved. I'm wiser. Hej. Hej. Wow. Oj, det var en glad liten smile. Så otroligt ledsen ut. Vad har hänt? Jag vet inte, jag ser alltid missar. Jag heter Amanda, jag är 16 år. Hey. Jag heter Alex. Hon heter Nick. Jag heter Nick. Hon heter Nick. Vad skön du är, berätta mer. Vad vill du veta? Ja. Vem är du här med? Marika. Är ni kompisar, bästisar? Ja. Wow, okay. Samma skola och så, eller? Ja, samma klass. Okay. Samma klass också. Men du, förutom musiken, har du någon annan hobby eller fritidsintressen och så? Jag dansar dancehall. Är det sant? Häftigt. Visa. Jag kan göra ett steg. Detta heter MVP. MVP. Ja. Gud, vad roligt. Okej, okay, visa lite mer, snälla. Det är skitsvårt att köra den där. Nej, alltså Anders... Men då ofta det är run the tail of all, det är så cool musik bakom. Tänkte jag liksom. Ja. Jag tänkte att det var liksom den här. Ja, men det är ju så. Det är mycket så. Det är så. Men det där är ju, så där kör du ut hemma. Nej, men så där kör du ut hemma hos mig i Torrekunda i Senegal. Ja, det känns som att du har rytm när du dansar. Ja. Har du rytmen när du sjunger också? Ja, det vet jag inte. Kan du sjunga? Ja då, klart jag kan. Vad ska du sjunga? Valerie, Amy Winehouse. Okej. Okay. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water
I think of all the things, what you're doing, and in my head I paint a picture. Cause since I've come on home, well, my body's been a mess, and I missed your ginger hair and the way you like to dress. Why don't you come on over, Valerie? De som har sagt att du inte kan sjunga har kanske bara velat vara taskiga, tror jag. Sjunga kan du, tycker jag. Tack så mycket. Det finns annat att fundera kring. Om man ska nå fram, även om man är nervös, och inte bara koncentrera sig på att bara komma i mål. Och sådär. Ja, men man har full energi, man levererar liksom hela det här uttrycket som vi söker efter, liksom att det ska vara en artist. Mm. Och sen sjunger man. Och då måste man också leverera hela vägen. Det där spralliga, då började du ju glimma fram lite grann. Din energi går inåt och utåt, inåt och utåt. Jag vet inte, ja. Är lite kluven. Du ger ett väldigt oseriöst intryck tyvärr, för att det är väldigt fnittrigt och du står och pillar och så här. Det är väldigt viktigt att man kan uttrycka sig som artist, förutom i sången. Jag tror vi ska ta och sammanfatta oss lite, så när vi känner. Ja. Du får inte titta på mig så där när jag ska säga vad jag ska säga. För jag kommer säga att jag kommer fram till att... nej, det är lugnt. Det är ett självklart ja. Jag röstar ja. Och jag röstar också ja. Och Anders, har vi en fyra? Ja, vi har en full podd. En full podd! Yeah. Kom till full podd. Fan vad tur att du sjöng så bra. Ja. Men du, Amanda, det är inte vem som helst som får fyra ja. Nej. Ja. Du får inte titta på mig så där när jag ska säga vad jag ska säga. För jag kommer säga att jag kommer fram till att det inte kommer vara bra för dig att vara så nervös. Jag säger nej. Vad säger ni? Jag kommer också att säga nej, därför det är för tidigt, hjärtat. Det är bara för tidigt. Jag tycker också att det är för tidigt för dig. Rösta nej. Och jag tycker också att du ska hem och sjunga. Du kan sjunga och njuta. Men idag säger jag nej. Tack. Vänta. Jag fick också en sån. Vänta. Men du, det är kul att skrutta. Och fortsätta sjunga. Lova det. Jag känner mig besviken, för jag förväntar mig något bättre, men nej. Som, ja, jag får heja på henne nu. Det är det bästa support jag kan ge henne. How did it go, boo? Grattis, Linda. Vad fan sa de till dig då? Men de sa liksom att jag var för ung och sånt shit. Vadå för ung? Vad fan är det för ung? Nej, men typ att jag var för nervös och sånt. Men det var inte så kul att inte hon kom vidare. Men hon får fortsätta kämpa och jag kommer alltid vara vid hennes sida liksom. Så det funkar. Jag älskar dig. Vi ses.